Och vi sitter nere i kammaren så tar Leif och Tony Skallamannen som Anna inte om för det fan vi så gärna. Jag ska säga han. Ja, ganska bra utfra. Man ser ju köra där så jag har inte lagt mest till den. Alltså ju så flest andra folk så tar jag det här att det är en person som man aldrig lägger mest till. Men så tror du ner det lärt mig något helt annat om den personen. Så jag vill gärna pröva att göra ett prat igen. Och jag hade att han ska börja med att släppa presentera sig. Hur han heter och var han ifrån. Och så får vi då komma in och vi har valt att några ämnen till i samband med juvel och vi mission och han har några uppgifter och innanför kyrkan och vi tar spyrjan om vad han heter om baptister och vad han heter om Torleif och så han inte minne en maskinchef så det kan man väl stå så sist. Vill du förresten? Jeg heter Wilhelm Magnus Olsen, slekta av Valnon, og det ligger av sånn bukt som Vestmanna. Og her jeg født og oppvaksen, og for nok så tullige til kjøps. Og hei 2 tryggvande foreldre som lærte meg, som man sier, alt er gøy, som teg kunde. Og giftes nok så unger. Og bygde meg hus, giftes for en kona skala, og bygde meg hus av skala, og her bygde vi en. Hva minnes du til Batten og Eiren? Det noe særlig som du minnes til? Hver spalte du var det her, fjør og Labæg? Ja, det var i Heia og i Fjøren, og Flækon, nere Sanden og nær. Og nekve båte, og ofta flåte ved pappamånen, abbamånen, og mambajamånen. Bæg skod og fugl, og vi fiska, og vi gødnen, og løgn, og kalvaløgn, og i med sår. Det var gøybadnar. Du sier? Sier hadde vi døysni, ja. Og pappa sier med år. Tja Hedlebøndan i Kvøyvøk. Og abba min var til åren. Abba min var oppvaksen av Hedle Kvøyvøk. Og han ble flottur, eller han ble byen om å fære ut av Valen til Heien la her. Og han bygde seg så en hus her, og velt seg en trø. Så at vi hadde bæge neid og sier til jeg var smadranker. Du var fletta? Ja, det gjør jeg. Skal man vært på det først for flettsjåler? Det er du ikke å si at jeg har vært på i alle togene. Og så kan man si at jeg var senter og kjellaver til 11 år. Vi er 6 syskjen til 11 år. Jeg har 5 systrar og 11 år fra de yngste systrene til mogen. Så jeg kanskje har... Og så var det dronker? Ja. Men så 18 år til blev 2 bøten oppfostret i tjokken. Det var 2 søsne bøten, mamma der da i det var små. Det var 2, 3 eller 4 år gammel, 2-3 år gammel. Og mamma og pappa tog det så til åkna byggva. Så at de lukket som oppvaksen som sysk. Så var det 8 sysk? Ja. På stor hus og godt plass som det og så var det? Nei, det var det ikke. Vi hadde en lydel hus. Det var en køkker og en stova. Og 8 kamer, lydkamer var en juntor, og 2 kamer på loft. Største rommet var hjerterom? Ja. Det var ofta när kommer då. Ja. Och som kanske manglar sin morgon det. Ja. Helt på toilet. Ja. Och skola gångt.
Universitetskjallar det Ja, här. universitetet var av valen, og det var virkelig himmelst, og det råkner vi at de fleste missunna meg det. Først tog inn jeg skola, det var 14 dager skola og 14 dager fri. Så ble det sindemora kjeilet at vi gikk en av vik skola og en av vik fri. Det var også tog det var skola. Bundslet. Øyla bundslet. Men vi lærte om egg, og vi skulle doa egg utanat. Alt det som vi ikke, da vi ikke var skola, det skulle vi da lese hjemme. Så mamma hei et øylig strøy at sitte vi at når folk gjør skola, tenkte det hadde det ikke stod til. Hadde du flere lærere, eller var det? Nei, det var øyn. Og han skiftes med Leinar og Val. Og det var gode lærere, sier du så? Ja, det var det. Hvor var det? Ja, den første kallades Maria Hansen. Og hver hon var hun slagt av kallar for Det alltid. var borgmester, nei, som ble lagt ikke, Nei, en gammel kona. Hon får så fra, og så kom en som øyder, hon kallades Øysne Maria, Reinert Petersen ta alltid. Bor fugla for i det, eller ikke fugla for det. Og hon bor i tjokken der første døgn. Hon bor i tjokken, og det var syntur kjøyle for meg alltid, ja. Men så jeg tar måtte man skikka seg lydsen for det, Ja, ja. respekt. Men det er ikke også funnet. Så vi og tar det så, var livet i Badnaskolan? Først og så? Ja, så her gikk vi så til 5. flokk. Så i 6. flokket, ta fører vi til Vestmannarskolen. Ja. Og ta kommer kvivsbøttene ut øysene til Vestmannarskolen. Og det var også en god. Men så vanlig kjalten da ligger i Vestmanna fjord, eller hva det var ute, så var det her under, så var det her ikke samme kommune. Nei, det er høyre under Kvivskommunen. Ja. Ja, og så, ta skolegångs var Leo. Skolegång var Leo, ja. Hon strekte seg alltid til 19. flokk, så gavs det. Så var det til kjips, og arbeid, det var ikke så med det, det var faktisk alltid arbeid, det var tjokkfullt av arbeid alle stedene. Og til kjips slapp man alltid, til kanskje være ikke noen unge det, det har ikke noe mulighet alltid. Sera trobolt, har ungdommen det alltid til det er ikke. Faktisk ikke vil ha det i arbeid. Det er synd. Og det er til maskiner, når begynte du på? Det begynte jeg nok stølge, altså det var den, jeg minnes ikke årstølen, men jeg får i lærer kjipas mine Vestmanna. Og ta hei så silt nekka, og hei øysne veri tja sev, da jeg setta fyrst motorerna opp av sundet. Det var også spennende. Og det var ikke vever av sånt, da gikk vi doman. Og først før jeg var maskinmøster, da var jeg 18 år gammel. Det var en svavmen som var skipare, og det var en skip som kallas korallfisk, rundt etter utnøverfisk. Og det var spennende, egentlig øvrøyntor, men det er bedre, så har jeg sånn alle damer, til at kunne det. Og så gjerne vær til, altså, i lærertøyene, det ble så sned til tøy, da for ombytja bedingen i Vestmanna, og så ble det så misjant vi arbeid, vi kvart var så løyd i arbeid. Så jeg silte nok snakk, altså, øyne i mine lærertøy, og her med landa var øyne vi lengkvære kjip, jeg var
i Sølborg Øysten med han lærte. Til Reie Sølborg Ella Jakobsen. Og så gjerne var jeg avløsere vi forskjellige av sånne her smarre trollerne i Vestmanna. Det var god det. Du har nevnt at du har utfyrt omkring som det strax en hending om våra skip vi elte och så är den marska jag bibellöst. Alltså aldrig syndrom om det kanske. Ja, alltså det är väldigt lite synd buldra lite. Alltså jag har haft det gott själv, men det är väldigt lite synd buldra lite. Det första jag minns, eller det första ordentliga buldraliga teorin, det var en vi hade varit i Grönlande, och det var vi Columbus, han var köpt till Vestmanna då. Och så färra vi att göra klart till Heimrös, och det var Nudjarn. Jag minns Søren som det var förra först. Jag minns chatt. Och vi färra så var det då jag självklart men det blev så förfärligt en kväll. Og vi skulle så være hjemme til en avvisa tøy. Jeg minns ikke om det tog en vika sykle til hva det var. Og man var så unger og bort da, at man lukket som hoksa ikke noe om det her ildvekere som var. Men det var helt og naturlig ringt vi over. Og vi altså det var så negv alltså män som låg här framme under backen och tar slopp inte attor alltså och jag hade hade 14 dagar hemma allt. Hvis jag minns rätt. Vi ända nästan i Newfoundland i attor. Och taff hör ims luknar här attor drejluknar att dreven taff hör i hundarna allt och bartarna eller jollast och bartar det inte någon brottna och antkassa för og imen sårt da. Men som unger så hoksa man ikke om det. Men da man kom hjem så fann man teat ut. Da var det kvøvelig om, så fikk man alltid holdt seg. Da. Og da vi kom hjem, nå skiljer jeg lænen at kona til kiparen og røyer, han som åtte på atten, Hass Dorus Vestmanna. Hon avlust alt det her i utvarp. Det at ikke visste hver vi var, det var ikke samband. Ikke radiosamband. Prins Kristiansund, de miste radiosambandet vi jokken, og ikke visste hver vi var. Og dette her også vet ikke om, det var nok sånne unger. Dette var ikke akkurat det som vet, at det var så gale jokken. Og så minnes jeg, da vi kom så nærre, vi var ferdig at dette gjør akkurat, så nu är på skiparen nyår. Bima kom på brunna till att det var telefonsamt. Och då är det en mostermun som ringer. Så när henne var skipare av Venus. Och Torva kommer ha hem åren vid. Så hon var lika som informera syndromet det. Och jag glömmer inte alltså hur hon grät i telefon. Och jag tänkte alltså det var den kvart är nu alltså nu är allt mamma där bara på dig alltså också säger det var det först. Men det var det så inte det var bara av glädje till att vi var komna åter. Ja. Och jag som samma turen ta så var det så att vi hade enkre in i norra havn eller var det såna jag minns men allt norra såna havnar Raunøy. Och det är enkre här. Och vi hade ja, alltså det blev ju östen så det hemma så att när vi med låg och vi tog ju start att enkla skeden slitna och vi ända vid land. Det var östen en dramatisk natt. Och en öliga dramatisk natt. Och
Men hon spalde av i ödlen gåvon, alltså. Men vi låg och bänka upp på landet, alltså, i alla natten. Och Västerland kom så in skulle komma in och hjälpa oss. Det var så mycket över att varje skipene torrt inte komma in. Okay. Men det var också spännande. Alla horarna blev tecknade av in i skipene. Så det var bänken för skip för att få skjuta sig så att vi låg innestånd på ångstene. Okay. Och alla fick ordrar för underkläder och var i oljekläven. Alltså det gick vi då i alla till notterna. Och skipspappurene minns det, ösne, att det blev skåren hållan av bøye, och så blev det karten in i en bøye, och så blev bøyen svejsat till att. Eller allt det som... Och så fallflätt. Ja. Spulsa så ja. Så det var rätt att dra tar man blev vuxen äldre så skyller man det tingene bättre. Det var så tandturen. Men den här som tog att den ja, det är i vit vår och vi låg i Hirschals. Och det var vi var 8 av er farner av sted faktiskt och det som gjorde det att vi låg här stadväck. Det äldre kom i tashi och i skip. Det var att bäckerrör eller rör. Det var också gale vid rörnen och så flaps över att han rörnen. Och här var också 4 inch, men skipet skulle så inte på bedning då. Det blev så just det att en duckar var ny till att svejsa där här, så att det blev fast. Tog lov vi där. Plötsligt checknar äldre och i skipen. Och det var Sölborg? Det var Sölborg, ja. Han reja Sölborgs eile. Och det var 17 för det var äldre igen. Annars var tvär för äldre till skipen. Och det blev så en nog stor äldre. Det var allt styrelse och han nästa hade den här som vid uppgällt i åkerna. Och men det hände det bättre än folkaskrejer, men det kunde det gått gjort till att onkel sväv. Då är det hänt. Och här får med en partner tog som vi hade där, men jag har ju så en bojpli under kattan och hon var höll, hon pura höll ta allt var av här satt. Men kantarna och igen är svittner och svart. Tän. Ja. Hon är väl läsande ju. Hon är väl läsande ju. Ja. Hon fylls där än. Ja. Ja. Nu har jag hört att lyssna om tutt vatna arbetsliv. Så det mission. Vi nu sitter här om en missionsskip, men du är också en mission hemma. Ja. Och hon är så mycket gå att det tog uppkallar här vår. Så Ja. kan du förklara liksom du från att du just och antagligen till att tog inte i antagligen hör i kyrkligen hör i hemma. Ja, däcknor i skala kyrkja. Och kan följa mig öliga väl vi. Jag inte snackar talare alltså som ja, jag snackar talare bönlös predikanter alltså hvis man säger så lös. Men men då går jag väl att lusta. Och ja, det är jag följer mig väl här och vånar till att hinner som sitter här ösne följer sig väl.
Og mer dama vel hettar arbeid og missionsarbeid her. Og Torleif Isaksen har jo så nevnt så er det her for meg at dette her var en måløyde. Og jeg tar av måløyde. Jeg tror at vi kjenner fra badnårene, fra smadrønnsje. Vi arbeidet sammen, vi gikk skola fra satta klasse og til vi gav oss. Og så gjerne arbeidet vi sammen, og til landsverkfrøynsen, og flere sommerferier, og hva vi arbeidet sammen. Altså. Jeg kjenner henne herfra. Og jeg tror at man kanskje ikke er noen predikanter, så tenkte jeg til at hvis jeg nå kan ut og lytte sin til som er dove, og det er noe som kanskje passer maskinene. Og hvordan kom du inn i dekkene arbeid i Skala kyrkjo? Det noe som du blir valgt til, eller blir du oppstilt av, eller det for pengene skilt du gjørst, eller det for kall, eller for misjonskall, eller? Nei, penger ikke ut i arbeid noen. Så det ikke for pengene? Nei. Og det var Sigvald Kristiansen som ber meg komme og lese. Og vi er fyra som skiftast, altså 2 skiftast i øymanna, og så er det 2 som tekker øymanna sen. Ja? Det er men det er også en anbyrd vi er dekningen av kyrkja, det forpliktar østene for et, man kan si, for et vanlige, lagelige liv. Det gjør det, og det er ganske ganger ikke alt godt at for oss så løs som... Nei, jeg mener vi, det er nok ikke noe øtlo, men jeg mener vi, det er sier ja til å være dekningen, det forpliktar østene. Ja, det gjør det. Du hukser rundt det, eller du hukser om det, og det lagelige liv og østene. Ja. Men det har vi ikke ordentlig tro på det, altså. Nei, det er det som det har vi ikke, det er noe som... Det har vi ikke. De er jo oppvoksen i hessen, og... Ja, det er liksom det som jeg vil inn og nemlig. Det har vi ikke. Naturlig parster, det er det er det faktisk, da. At han er god. Ja. Så og så. Og man finner ikke nek bønnersverdsjøkken er det. Og så må man så røyne etter beste førmåne at lukka som. Er det noe særlig bønnersverd som du er ho at døyla vi okkom? Jeg halte det er så øyelig negv, altså. Det er så almindelig negv, men alltså allt kjøvløy vi har vært, altså, vil jeg si, bønnersvær. Faktisk alt det som man gjør alltid til dagligt, altså, som man också kanske nevnt för att han kanske inte alls så kvikur, men det är inte tog, men det är så i följd till att det har gynns gott, alltså. En dötter okkara blev så sjuk östne, och det blev bli nekk för henne, bäg och in och är stanna fra. Och hon blev frisk, och vi då jag 4 döljbötna och ett lärde gott. Och så vidare bötna och abbaböt. Det följer allt som näka gott bönars. Och så lös som allt är gynns till alltid. Det har varit 9 turer. Morgon 1, 2 och så har man inte haft 4 skatter. Så kör det och ja. Nu är du maskinchef för här ombord i den här turen. Och hur damer där liv och folk nu är du
Och det där var sagt nu att du sänder mitt ulvarna. Nu är du läknar i mitten nästan bara på tisdag. Hur blev du behandlad av baptisten och var det? Ja, det är en god spårningar alltså, men jag føler mig oalmyndelig väl. Och jag får ju nästa gott. Men jag føler också till att det stinker oalmyndelig gront. Och så skjøt jag 8 år. Och det stinker lugga gront. Och så är det privilegierat vi tog att han øyne gombatren, til at han øyne batren som vi skilter da skip ligger for enkar og innlands. Han uppkallad etter mer, og han øyde degner inn det, og det mala av han. Och till han stabilare alltså. Og det han stabilare av baten, Ja, det tog. og motoren køyre best og hon. Så jeg føler meg øyelig privilegierat. Och vi tar själva sett namn då. Ja. Ja. Vi släpper själva. Brødrene har sett navn. Ja. Bröderna herran Ja. och till en baptistor och en kyrkmär. Ja. Det kan inte vara bättre. Nej. Och namn är däck nu. Ja, og Hina de prester. skiparen var også vi spil. Ja, och kyrkan var östningsspel. Så vi valde att göra det sådana snärt. Vi visste ju i onkel skulle låta kort land så rörde det involvera sig något som möjligt. Så när skulle det vara uppsökt så skulle hela bunten vara kort land. Så Ja. så det blev inte men det blev väl med det. Det blev vel med det, ja. Og vi da tog sånn jeg tenker jøkt ned. Og til vet man så øysen i kyrkjen og brødrene ikke samter om imisk ting. Men de tingene vil ikke diskutere en bor her. Altså her er en oppgave, og hon er at røyna for kjennene for de som falskene som her bor. Og hit ligger alt, altså det er den samme bådskap. Og hit som vi ikke er, det er ikke, det er ikke diskuteret som sånn. Och vi är nog heller inte öjner om allt innan huset helt så det Nej, kan jag inte säga. det är det heller ikke kyrkjen. Så det Vad hällde du om eller hur ser du uppleva det här vi cyklar by väg och vi bort ju för in och så vad hällde du om folk och hämta matarna missionärer på det här näka som du heldur ger moon vi att vi cyklar på hämta matan och vad intryck har du av folk som mottagaren här som vi kommer. alltså det ser hur ser ut, alltså nu har jag varit i Grönland, jag har sett Grönland. Och alltså kvärt här är bönlös som ger det men jag har så onkan avskären person så här än. Och det var så kursus är en stor bättre kvärt och man upplevde vad jag silt i här. Ja. Det har vi så inte än här. Och jag håller till att det här är en god mat. Hvis du i hela tiden ska nå ut till dessa små bygderna. Här är ju bygder vi alltså folk nu. Och hvis det sker på en sån mat så kommer det inte till höra år. Och jag håller man ser det, alltså vi söker det ösni och alltså det är nek folk som har vänt efter det är ölig fri med vi har till att sätta spårningar men öll är tjå bäge barn och vuxen och alltså ja alltså hade vi kunnat då att ta sig vet dig men det har allt varit jag någon tolk man hade vi kunnat sorra och kara så det var nämmar ja men jo, det halte jeg er godt. Jo. Ja. Jeg synes ikke snakke enn det. Och då var det så att när jag tar så bjöa ombord att han så mötte det Øyelig vel. Tälster. Ja. Så har vi sånt ikke sammen, vi har sånt ikke først og tar grønlandst og terker øyelig godt.
Ta damer de öliga väl. Och så klaverspelaren damer de förverkliga väl just. Ta han sett sig ordentligt vi. Att charmera. Ja. Tangentan här då. Ja, ja, ett är det spel. Det är att vi är inte så kameramannen som vi har. Att han har ligger flättar av golvet någon, vi kvar så jag bara rev någon, vi kvar så jag nackan. Nu sätter jag bara in där fjorden här, men det är han samma med över som är faktiskt ju man ser lock och alla ombord. Okej, ja. Det är det nog. Hörla vi kanske inte han som ständer främst så det nämnde Janni om att prata. Och han råkar sig inte fram med att synka och spela på och såna kan, men han är nog han som då bästa saun någon attlar. Så ja, är helt så för små. Och han kommer nog på kameran också. Vi har onkel inslag för vi där fiskar samman. Inte människa fiskar i sfären akkurat, men östen prova att enjoy det fiskar. Ta kommer det till. Men så är det maskinen. Två maskinmauer till östen apert. Nu snackar vi om aperterna och göra däcknor och aperterna här, men det var maskinen från bord här till östen apert. Är det här ett gott skip? Är det här nätt att passa? Är det inte nekva? Det är ett gott skip. Till allt, ja. Men Det är Malmucken. inte så groliga nämnt att passa kanske ta i det skifter så till folk. Det vill säga, jag har en halvan timme bor Klaksvågaren skip för till Grönlands. Men så var det så ser det happen att Egon Karl är ombord här. Han känner allt skip. Så det är så avmyntliga dåligt. Det är inte väldigt nämnt att komma bara till detta utan man sätter sig ordentligt nu i tension. Men det är så riktigt väl här till. Det är nog som jag tänker. Som, ja. Vad så vanligt du kallt och så. Ja. Vanligt lojkallt och så läsa motorerna till gumpan och så. Netto, ja. Det är sort forskjelligt. Ja, här har du haft en handtøy och motor som var avskrivar. Han kör som en dreamer nu och han är så privilegierad och han är en körande som båt som uppkallar som själv. Så det var toja det så säljer intresserad av att få tandmotorerna riktigt så att det kunde vara så god som han kunde vara. Vad är det så god nu? Nu är han var men ju aldrig till chock. Stabiler och goer. Så och så där här Louis ombord. Det är örsen en tashalov som tog vem vi här får vi nattmat och höjda rätt 3 gånger. Ja. Alltså örsen alltså gång och så där kan det inte. Nej. Alltså hvis vi cyklar så är så alltid ankar upp i nattna, annar upp i nattna. Och annars är det alarmer i kameran och så ta höjrest. Och ja, alltså det som är har varit självluja med det är varit till fiskaroj, alltså här är så ett annat slag fiskaroj. Men det har jag lagt mest till att jag har bestämt att man arbetar mer på en annan och bor här än man gör det här. Det är ju silt vanligt alltså. Öliga skolkade i sommar alltså. Men som säger Jan att det stinker inte så djupt. Och det är så dåligt. Det är så förfärligt trist hvis det är så mått personer som. Du var inte för hemma att vi värande psykisk mojn jag tror nog. Nej, jag inte finner mojn alltså, men kanske då jag lojt vet bättre svär åter. Hörla är hopplös. Ja, nu fortalte du om den här elden vi ombord av Solborg. Men här är kanske några annan händning och östen som. Ja, och en annan händning var vi en grönländsk trålare som kallades Avok. Det var gamla vi i Hammersheim. Vi hade varit fiskaroj i Svalbard.
Og vi hadde vært fiskere i Svalbard, og så var vi kommet inn i Ålesund til å sette folk av, og torskuld så for høy, men det var på en jævl. Og så var vi bare 6-6 etter ombord. Vi skulle så sykla skipet til et sted som kallar Maløy. Longshore. Og jo, det var bare så øyla kjeilig vevor. Det var nekke vinter og ringskjegg. Vi færre så, vi løsa så, og sykla seg ut etter. Og jeg var ikke ordentlig hvordan det var, altså. Det var så myndelig løy, altså, alt. Jeg åtte så frøyvakna, så skulle han som var annan måste være i maskinene. Og så skulle jeg først tørne inn, men jeg trøfst ikke videre. Leie meg av kotsjen i klæven og nøyt for opp av brunna. Så vatt nyretter, og det gikk ikke vi sånn. Og så fører jeg nye maskinrum i at. Da jeg kom nye og det første dekket her i maskinrum, ta støtte skip. Og jeg har så ikke aning om hver vi var, og spraks på brunna vidare hva det var hent, og det var alt. Skum og brym rundt om oss. Og jeg fikk så ikke temarhald av hver vi var, det ble så kaotisk alt da. Fikk ikke temarhald av hver vi var stadt. Jeg har helt skyldfyrt, ja. Jeg har sett meg noe. Alt så ut her. Og så leip att nere att men jag ser det så vet jag har en te här så funnit ut jag checkar min maskinrum. Maskinrum jag tog i båten till var så framalla i skip någon. Han är trutja motorer. Alltså det var diesel elektriskt då. Trutja motorer fram och så här attri hejan. Elmotorer som driver skruvarna. Och jag sa att jag kom checka för din maskinrum. Og fikk så alt av lens, alt det som kom til lens. Men det minka ikke nekka, og det var forferdelig bulter og brek, og skipet la seg nekva lien, ja. Og men så fører så opp at jeg kan det, jeg sier du måtte bare sende ned kalla, så det er ikke gjøre. Og det hadde så gjørst. Og så vistes det at det er en bøy, som utanför i Olsson, da kallar det Vallabåner. Han 34 land. Og det som var, altså her, det var det at lukka som at da blev for nær, da hadde tidlig baten oppoi, til det var så ringskjegg for det. Blev så for nær hesten her, da. Og det, som man sier, rann bare inn i maskinen, og her var han ikke gjerr, altså. Jeg kort så Anna Morstern, jeg ber han fære opp, så var jeg i maskinen og prøva i alt som prøvas kunde, altså, men jeg fikk ikke stemmer alt av støv. Og vi så omkring turen oppi av dekken, og ta vi så alle i ivlivstrakten. Og skiparen er nok finnes omkring bakka lovar og jeg var ikke reallig vel fyrt. Og så var atlan så til at skiparen skulle være ett ombord. Og eller det var avtalene, og vi var så 18 i maskinen, men så kom stormen ned og sier det at nu kunne ikke være, da var det kom upp i halvmaskinen, ja. Sjekk. Nå så får jeg så opp her, og så lærte jeg meg i en ivlingsdrakt. Men ta i videre, så hadde det kom så en låsbatter, som altså, det var en träbåt vid hovar master,
och så hej han vanter ur masteren, ja. Och det skip ju också så förfärligt när jag var lyne. Ja, ett minst ju is ner och det var det att torskot kort gumbatan är ut. Och det var såna vinter att gumban låg kroscht in i skipsön. Du kunde inte vara ute, utan øyne han blåst ikke opp. Men lukka mykje, her skjøt som menn her og hylte dem bare. Så sett. Men så kommer så ned i låsbatteren, og han passar seg så løs at han kom å lykkes, jeg var ikke ordentlig mist, jeg var ikke ordentlig, men lukka mykje, han ruttla inn mot skipsøyen, masten ruttla inn mot skipsøyen, jokken. Så Jack Manskap til okko nyer jøkna låsledere, og oi mævur til tøym stau upp i mast. Og så hver han ruttla inn i skipsøyne, så tøk der og inn i masten til tøym. Oi mann ombord. Og en hver fera. Så løs kortet til, men så midt i øtlen så fer alt, så fer bare jeg så høyla med det, så vær så åndsja gjerra. Og skipet da kränkas när vi gjorde. Att så bestämmer dock att vi får alla. Och vi kommer så gott till lands. Vi är snäll låsvattnet. Och en slöjpare jag minns det nu. Jag vet inte vad jag svitsar jag är och har så finns båt under finns han under kontroll, eller skip. Og fikk det så inn til kai atter. Her endes tanturen, og vi var så vi slupp, vi lau lunch, det var så øyelig fullt flikkvaren til minnes i øysene. Vi slupp ikke heim. Vi lau nekva dagen i København, til at det var alt så fullt, men så til tjoen så var vi inne og tåsa og inne i kantoren og jeg merker av flåtlen. Det slopp bare anker, øyn og øynhøyma. Og ta heis ned øyn personer her jeg merker hei og Arnes Fyrja, vi skulle alltid slippe det etter. Så vi klarer å ha en bljøle. Vi ødling gøy. Og alle kommer til å gjøre ødling gøy. Men skipet kostar i minus och det var en 8 miljoner gör rätt allt det var. Till det. Ja. Det var så schön. Ja. Jo, det är så skott för back when work. Ja. Men så blir man och sen då måste jag tacksamma för man kommer välskapt väl som man så jag har det lösat i alla gångerna. Talt. Achterhetsfär. Det är en läcker makt. Så och det var spela att rätt. Och så bara synja Grönlandskom och jag vill bara mynter och det var en kort att synja Grönlandskom. Jag får mynter kvar så att du synger vi. Ja. Men då var väl synja vi. Ja. Och jag alltså nu var jag ska hinna allt men jag halta gånger allmäntliga väl. Ja. Men jag skulle inte att det enaste år av det. Men var det blir till att synja. Ja, det är nog så när vi, ja. Ja. Så det som det stanta, hvis man synker, hvis man stävar det som det stanta. Ja. Så klarar man också väl att försöka, ja. Så är det ankrer sanger som är inte av lukka, det som lukka nek vers tja tøymen og tjokken. Men her är så det gonger også så synes jeg bare på sammen og men det kjærlig til klaverspilleren tjokken, han nu færen så nek ut av grønlandsk at han sluttar alltid av åren där för skulle lyt alltså det. Han helt redan där då. Ja. Ja. Han för korta chansen. Ja, det är det med. Jag blir ofta när jag spelar värsta tror jag att jag linje ly och så var det så slått det och jag nej jag tänkte på alla förna där jag har filmat att du synker väl via grönlandsk.
Ja, ja. Och det är nog stuttligt så bara det att jag tycker att hej och så är glad för det att vi röjna att vara vi, ja. Ja, ja. Att vi inte bara är passiv men Ja, ja. och här hade tur över själva ord till att så inte vi gör alltså. Okej. Ja. Så det hade nog stuttligt. Så klarar du sen lägga sig ner. Oj. Så det är gott. Ja, jag vet inte, vi kom nu så och det stora hela det som vi har nämnt man gör. Är det något annat som du har ro att lägga till rätt? Och först. Nei, jeg vil bare takke for at det var så vel mottagen her. Og ja, at jeg har kunnet oppleve det. Kan man säga. Det är en upplevelse. Det er det. Vi tar helt till helt av alla Ja, möjliga vägar. og vakkert, og nekvar og is over kvart, og så er det lukkans med småjabbidan. Tar jeg ikke vært heppner, altså, for meg. Nej. Tar stinka for hørtlet, det er som flower, altså. Så stinga mer än vid mittelnock. Ja, ja. Så mer än att ta dem än och. Tar jeg var veldig øyelig, Marguri. Ja, jag hade vi tackar för det. Det var en sån en formell person och vi är inte alltid så formella till kamera i slakt men för att sammanhang ska vara så något lunta tillsvärande vid det som sändningen handlar om. Så alltid att vi köper oss här och så lägger vi kroppen och går ner runt här i kamera i slakt. Leget. Tack för det.